också. Så att de också har en uppgift. Vad var det? Djupdel. Ja, och göra mål då. Okej? Okay? Mm. Det är ni som ska göra målen. Gå Erik. Bra grabbar. Bra Elias. Kör! Jag har två grabbar. Kasper. Ah, det är fint. Bra. Det där är Sebbe. Bra Sebbe. Vilken boll! Snyggt!